Vad händer nu? Det är lite dans. Jag tänkte ju så här att vi börjar med en dans som heter Kom Julia. Kom Julia, vi går med stora träsk på. Kom Julia, kom Julia, kom Julia, vi går. Min hästman heter kall och linda kall. Hästman heter kall och går i linda kall. Det står snapsar där. Och den som inte är på läkten får bäska droppar. Ja. Han har rätt ord på sig.